Välkomna till kursen här i Skärhamn. Här bjuder vi på utbildning och såna grejer. Jag vet att ni har farit från en kär famn, men den som väntar hittar sällan som man säger. Vi har många ämnen, ni kan välja vad ni vill, och kanske bli konditor eller stins, konstapel eller postiljon, expert på kamomill. Ja, bra mycket mer än jag minns finns. Strunta nu i kolja, torsk och hummer, och plita ner namn och nummer. Vad ska jag nu välja utav detta? Jag är en vanlig väska pojk som är från Åstol. Bara det fanns något om knut och spätta, så kanske jag blir färdig innan jag får gå stor. Får jag komma med förslag, så ta någonting modernt, någonting som har skärm och terminal, med fax, modem och cd-rom och musar och sånt där, blir vägen att det blir digital smal. Häng ni på och tappa inte taget, här har ni med ny förslag. Stoppa in en floppy disk, savea filen utan risk. Elektroner ur som mygg, gör layouten farligt snygg. Klicka på, klicka på, in med cd-rommen då, IC-krets i tusental. Välj meny och klicka av. Lätt som risen kan man kommunicera med till exempel en som bor i Argentina. Så titta då, jag skriver bonacera och skjuter ut det genom luften snabbt som bina. I samma stund så ses det av en tjome i Dubai, en knickedick i Indien och dragar. De svarar mig och skickar hit sin hälsning, haj på dig. Man blir på rätt sköjigt humör. Hör datarsalt i yttre atmosfären som landar